idag har jag direkt inga frågor. Bättre du förklarar denna totalfotboll idag. Ja, vi pratar väldigt mycket om Gävles sätt att spela och försvara sig, och de är väldigt kompakta och väldigt duktiga på det. Och vi tittade på matchen, lite sekvenser från Göteborgsmatchen där de är absolut inte sämre, men de tappade på två fasta. Vi spelade matchen mot dem borta, då hade vi 16-6 i avslut. Vi hade 60-40 bollinnehav, men de hade de två farligaste chanserna. Så att vi har mycket kraft, att vi skulle ha rätt balans idag. Och vi skulle slå till när vi har lägen och fylla på med mycket folk i boxen. Så att jag kan väl säga att första halvlek är jag inte direkt nöjd med. Jag sa det innan också, vi slarvar bort för mycket lägen. Ungefär som mot Elfsborg. Kommer alldeles för bra lägen för att inte få avslut. Vi har 8-1 i avslut och 60-40 bollinnehav. Men det är bara ett på mål, och det är det målet som vi gör. Så där var jag inte riktigt nöjd med. Men så pratade vi andra också om att vi kan inte bara gå ut och försvara den här ledningen nu, för det, då blir de farliga i Gävle, utan vi måste trycka på och ha ännu bättre kvalitet i våra lägen som vi får. Och det blir bättre och bättre, och jag tycker vi kontrollerar matchen bra efter 2-0 och spelar på det sättet som jag vill att vi ska spela. Variera när vi ska gå snabbt och med bollen och hav, och de såg väldigt trötta ut, och topparna såklart som är farliga där uppe och ligger hos dem. Så man varierar där lite så att de inte får stå och vila och kontra på. Så att, jag är jättenöjd med grabbarna, och Wanderson är helt okej idag. Ejo är riktigt bra. Här ska jag skojar, Ejo är bra såklart, men Wanderson är fantastisk för oss, och han gör tre viktiga mål. Du nästan svårat på allt redan här. 1-0 i halvtid, det var alltså helt i underkant, eller inte? Ja, det var det absolut, och vi är alldeles för bra lägen för att inte göra 2-0. Och sådana här matcher kan man lätt torska på att man inte är tillräckligt skärpt, och sen så får de en bra start i andra. Så att vi måste lära oss att sätta de bollarna som vi har de lägena. Det känns som det hela att Gävle inte hade en enda riktig målchans spela matchen nu, och det betyder ju själv, är du till 100% helt nöjd med försvarsinsatsen idag då självklart, men det är ju noll bakåt självklart. Ja, det är man alltid nöjd med nollan, men också sättet att de får ta det mål som, eller skottet som träffar målet, en frispark på sista övertidsminuten, en dalare som Dimer rädda lätt då. Men det är ju sättet att vi spelar försvarsspel som gör att de inte kommer till de här riktiga lägena. Mårten slarvar bort en fast situation där de håller på kontra två mot dem, men han reparerade perfekt där. Och det är lite det att vi kör ända fram nu, och det är jag jättenöjd med. Ja, Alec, vi avslutar då. Vad träningsmässigt är det viktigaste som man då kan bygga vidare på efter en sån här totalinsats? Ja, det är just det att vi måste förbättra vårt sätt att göra mål och komma till de här lägena. Fortsätta vara täta bakåt, men sen också förbättra, som jag sagt, omställningslägena som vi får dem, och avslutarna framförallt. Men att det är klart att nu suger vi på det här idag och imorgon kanske. Sen så börjar en ny laddning mot Hammarby borta. Underbart, Alex. Tusen tack. Tack så mycket.